Bir kartın daha. Nasıl oldu? Kata battın ona sapo. Bana. Bile. Ha. 3, 2, 1. Men Coca-Cola har fallit precis lite. 1, 2, 3. Vad fan, vart det där? Du får väl ta i lite kanske när du testar. Men det här är faktiskt inte så bra. Det är inte akra vi ska ha. Det är för jag är så rädd om jag ska kasta för högt på. Vänta, jag tar en, först en bild här nu så. 1, 2, 3. Det var inte jävligt coolt men... Alltså fuck, inte fånga så mycket fram hit eller? Men det är att det kommer för mycket, du måste... Du måste fånga, alltså, vi skulle ha fått göra på den andra sidan, nu kommer du på den här sidan. Ja men det är faktiskt ganska svårt, men ska jag ställa mig på andra
Man ska väl inte kasta lika hårt då, eller? Ja. Det är två, okej. Ett, två, tre. Oj! Oj! Det har varit inte alls lika bra. Mm.